Sverige, den 26 oktober får vi en extra timme. Tid för frukost. Du kanske känner igen min röst. Ursäkta. 8, 59 och 40. Jag jobbar jämt känns det som, så jag behöver min frukost. 8, 59 och 50. Jag tar mig alltid tid till den och det kan du också göra. Från och med den 26 oktober. 9, 0 och 0. 17 också. Sverige, tid för frukost.